Ur ett tillgänglighetsperspektiv är det en väldigt bra idé att erbjuda varierade redovisningsformer. Att till exempel låta studenterna välja mellan att lämna in en skriftlig rapport eller en muntlig inspelning. Ja, givetvis kan det finnas uppgifter som behöver examineras med text, men ibland tror jag faktiskt att vi begär in text bara av gammal vana. Om du börjar fundera över vilka uppgifter i din kurs som skulle kunna lämpa sig för varierade redovisningsformer, så är det kanske två frågor som poppar upp. Hur kan du göra de olika formerna likvärdiga? Och hur löser du det praktiskt i Canvas? Vad gäller likvärdigheten så behöver ju samma krav på innehåll och struktur gälla. Där kan du behöva tänka till en del så att kraven går att uppnå på olika vis. Omfattningen kan vara lite bökig också. Jag räknar att 2 sidor text med teckenstorlek 12 och radavstånd 1,5 motsvarar ungefär 5 minuter. Av praktiska skäl skulle jag rekommendera att du har en absolut maxgräns på 15 minuter. Längre inspelningar än så drar ofta iväg och blir väldigt stora filer, och det blir svårhanterligt både för studenterna och för dig. När det gäller inlämningen på Canvas så finns det 2 olika sätt att göra på. Och vilket du väljer beror på om dina studenter ska se varandras inlämningar eller ej. Om det endast är lärare som ska se de inlämnade arbetena, så gör du en helt vanlig inlämningsuppgift. För att göra bedömningen så smidig som möjligt för dig är det bäst om de studenter som har valt att göra en muntlig presentation lämnar in sin film eller sitt ljud som en mediainspelning. Då kan du titta och lyssna direkt i SpeedGrader och behöver inte ladda hem varje fil. Jag ska visa vilken inställning jag gjorde här. Så jag klickar på redigera. Och här nere, det ska ju naturligtvis stå inlämningstyp online. Och sen ser du att jag har bakat för både mediainspelningar och filuppladdningar. Filuppladdning används i första hand av de som väljer att lämna in text. Men begränsa inte filtyperna. För det händer ibland att funktionen för mediainlämning krånglar för enstaka studenter. Och i så fall är det en användbar lösning att låta dem lämna in som en fil istället. Om studenterna ska kunna se varandras inlämningar är det bättre att använda en bedömd diskussion för inlämningen. Bedömda diskussioner kommer med i omdömen och de går att öppna i SpeedGrader. Du behöver alltså inte göra någon separat inlämningsuppgift, utan du kan hantera allting i diskussionen. Och det enda du så att säga förlorar jämfört med en vanlig inlämningsuppgift är den där möjligheten att kommentera direkt i texten. Här behövs det en instruktion till studenterna om att de ska klicka på svar och att de sen ska välja infoga dokument, upload dokument om det är en text de lämnar in, och infoga media, upload record media om det är en film de lämnar in. Det här borde stå på svenska, men just nu står det på engelska hos mig. Jag avråder starkt från att be studenterna att bifoga filer i diskussioner. Det leder snabbt till lagringsproblem. Infogade filer lagras på ett annat sätt och det ger inte samma problem. Så välj alltid att studenterna ska infoga. För att få in studenternas inlämningar i SpeedGrader behöver du välja att diskussionen ska vara bedömd. Jag går in på redigera och så ska jag visa var den inställningen finns. Här under alternativ väljer du att det ska vara en bedömd diskussion. Och när du har bakat för den så blir det fler inställningar tillgängliga här lite längre ner. Så här kan du också då ställa in hur den ska bedömas. Och lite längre ner så kan du ställa in inlämningsdatumet. Och sen är det bara att spara och publicera. De är snabba, mina studenter. Det är redan 2 som har lämnat in. Och då kan jag ju passa på att visa dig hur du hittar SpeedGrader i en bedömd diskussion. Du kan gå upp här på prickarna och klicka. Och här finns SpeedGrader. Och här ser du Dennis, han lämnade in en text. Och då syns inte texten så här som den brukar göra, utan istället så får jag klicka på texten för att få upp den så att jag kan se den.
Och där går det heller inte att skriva i texten, vilket jag pratade om innan, utan istället får du skriva kommentaren här i sidan. Emma valde att lämna in en film och här visas då filmen direkt i SpeedGrader. Jag kan klicka här för att titta på den och sen skriva kommentar och lägga till bedömning här i sidan.